Racing. Stockholm Cup International 2023, 2023 and they're off. Bra start har vi fått ifrån invändiga nummer ett Big Call, utvändigt nummer två Go On Carl Ross, långt utifrån laddas 10 Outbox invändigt om den, nummer åtta Hard One To Please som utvändigt om sig har nummer 9 Strox Carl Ross sist iväg, nummer 5 Senechal. De går in i svängen och det är faktiskt så att de är på linje 4-5 hästar när 10 Outbox nu tar sig ner i banan. Öppnar första 400 på 24,9, the first quarter 24.9. Nummer 10 Outbox tar ledningen, leder före 9, Go On Call, nummer 9 Strox Carl Ras och 8 Hard One To Please. När 8 Hard One To Please kommer upp utvändigt om ledande nummer 10 Outbox, satte lite tryck där, tas upp igen en halv längd efter. Följer där bakom då 9 Strox Carl Ras på fjärde nummer 1 Big Call. På femte finns nummer 3 Aspen Hill, utvändigt om med 3 Aspen Hill, 6 Ayane in på den bortre långsidan, 24,5 på den andra, 24.5 on second quarter. Nummer 6 Ayane har snett bakom sig, nummer 5 Senechal. 5 Senechal har bakom sig, nummer 7 Prince Valiant avslutar fältet. Det gör 4 Captain Chorus, den tredje på 23,7. The third quarter 23.7. De har verkat den bortre långsidan in i kurvan. Nummer 10 Outbox, 8 Hard One To Please där bakom ute i spåren. Fortsatt nummer 9 Strox Carl Ras, 6 Ayane. 6 Ayane går starkt utvändigt om nummer 3 Aspen Hill. Nummer 1 Big Call försöker, 8 Hard One To Please. Lanfranco de Torre faller tillbaka. Starkt 5 Senechal mellan hästar, 2 Go On Carl Ras, 4 Captain Course. Mycket svårt, 24,6 på den fjärde, 24.6 on the fourth. In på upploppet med nummer 10 Outbox, Holly Doyle i ledningen. 1 Big Call finns där. Det gör också utvändiga 9 Strox Carl Ras som har gjort ett heroiskt lopp, utvändigt om den, 3 Aspen Hill, långt ut, 2 Go On Carl Ras i sällskap med 5 Senechal, 10 Outbox kämpar, 1 Big Call försöker, här kommer nummer 3 Aspen Hill, nummer 3 Aspen Hill, Madeleine Spritt skriver historia, det är en saga, 3 Aspen Hill.